Jag sitter här bara jämfört med gången där bort, ja. När jag killar jag blöttklad! När jag mördar jag blöttklad! När jag killar jag! If you run with none of me blöttklad, gången där bort, ja. Blep, blep, fucking boy! När jag shut up your disrespect me pan me bomba, klaro! Det är bara det som är en pandero där mig. Nej man, det är bara där mig. Nej man! Be nice, man. Be nice, man. You know, I'm a gun. Blackie, who know I'm a gun? The bomb buckler AK out there, my gun, that. The AK, when the blood clot see up there, sell another yard there. I'm my gun, that. Who was it? I'm my gun, that. I'm my gun, that. She calls dark shit. Junk a dark shit. She does. Kill me off. I'm going to take it from you.